Hejsan! Jag ska presentera vår senaste kreation från Österlens sängskåpsfabrik. Vi har tagit fram en sängram som är speciellt anpassad just för fotonmadrasser. För att när det gäller fotonmadrasser så vill man gärna ha en lite fastare botten och inte allt för mycket flex i den, så som man har i en vanlig, till exempel om du har ribbotten i din sängram, så blir det lite flex i det, och det vill man gärna undgå när man har en till exempel fotonmadrass som är lite fastare och stummare. Och då har vi en sån här plywoodskiva som är väldigt fast och fin, och sen har man då gjort hål i den så att det fortfarande blir lite luftigt under madrassen, så att det inte ska bli någon kondens eller så under madrassen, utan att det ska hålla sig luftigt och fint. Och den här kommer helt monterad med snygga fina hörn på detta viset, och så ligger hålskivorna i både skruvade och limmade, så att denna skivan kommer monterad där vid benen, de ska monteras på. Och de är ju så här färdiga med rundade hål, och sen så är det då en gängad bult som man skruvar i på detta viset. Och det är så att de är gjorda väldigt tajta, så att det ska vara lite motstånd när man sätter i den så på det viset. Och sen så skruvar ni bara bulten ifrån andra sidan på detta viset så. Så det är väldigt enkelt. Det är bara de här fem benen, alltså fyra ben ytterst, och så ett stödben i mitten. Det är det enda man behöver montera på den här sängen. Så det är väldigt enkelt. Så det enda verktyget ni kommer till att behöva, det är en vanlig sån här skärmsmejsel för att få ihop sängen. Och när det är gjort på detta viset så där, man har alla fyra, eller förlåt, fem benen. Så är den färdig att använda, och som ni ser, det är en riktigt stum sängram. Ingenting som knarrar eller så, utan detta är en riktigt stabil konstruktion, och den håller. Och den är också gjord på så att du ska kunna ha madrassen hela vägen ut, så att du inte ser så mycket av själva sängramen, utan du kommer ju bara se sidan på sängramen och lite av de här snitsiga svarvade benen. Så det är alltså en sängram speciellt anpassad just för fotonmadrasser.